Nesta, tänk dig en rät linje som går igenom punkterna 0, 10 och 2 och 10. Förklara hur du kan bestämma linjens värde. Skulle göra så här. K är lika med förändring i y, dividerat med förändring i x. Alltså skillnaden mellan de två y och sen skillnaden de två x. Okej, okay? Det är den som vi skulle göra. Så att om jag kallar den här så punkt. Om jag kallar den här som är x av 1 och y av 1. Okej, okay? Och den här som är x av 2, y av 2, så får jag 80 minus 10 dividerat med 2 minus 0 är lika med 70 genom 2 är lika med 35. Det går också att göra så här. 0 och 10 och sen har jag 2 och 80. Okej? Så k, om jag använder den här som x av 1, y av 1, x av 2, y av 2, så får jag så här. 10 minus 80 dividerat med 0 minus 2. Så får jag negativ 70 genom negativ 2. Så får jag också 35. Okej? Okay? Så det spelar ingen roll var man börjar. Vad är punkt 2? Vad är punkt 1? Den som spelar roll är om ni växlar. Alltså ni börjar från punkt 2 och sen börjar igen efter ett tag på punkt 1. Den som är fel. Men om ni bestämmer vad det är punkt 2, börjar där hela tiden. Då får ni exakt samma k-värde.